en idé. Det kan vara en aktivitet eller ett längre projekt, och eftersom du vet vilka utmaningar som Örnsköldsvik står inför så ser du att din idé kan vara en lösning på en av dem. Nu är det dags att hitta samarbetspartners. Det är viktigt att kroka arm med andra aktörer innan du kommer till världsklassplattformen, så att ni är flera som delar på samma idé. Tillsammans sätter ni ihop en plan, en beskrivning av det ni vill göra. Om ni kör fast, så får ni gärna kontakta Världsklass 2015s projektteam. Projektteamet för Världsklass 2015 kan hjälpa till att bolla idéer och svara på frågor. För att ni ska kunna få ekonomiskt stöd så finns det några punkter som måste uppfyllas. Ni måste koppla er idé till en av de fem utmaningarna och förklara på vilket sätt just er idé är en lösning på den utmaningen. Ni måste också ta ett finansiellt ansvar. Som grupp måste ni medfinansiera er idé med hälften. Men om ert engagemang är ideellt så kan även er tid räknas som finansiering. Allt det här måste finnas med i beskrivningen. Planen. Nu är det äntligen dags att checka in er idé. Det går att göra på många olika sätt. Ni kan komma till Världsklass 2015s kontor. Ni kan checka in via internet med e-post eller ett webbformulär på världsklass.se. Eller med vanlig post. När projektteamet samlat ihop alla incheckade idéer så går de vidare till ledningsgruppen som bygger en aktivitetsplan och föreslår för styrelsen vilka idéer som får stöd. Om styrelsen ser att er idé på ett tydligt sätt möter en av utmaningarna och säger ja till er idé, så är det dags att kliva på världsklassplattformen. Tillsammans med andra grupper är ni nu en del av Örnsköldsviks utvecklingsarbete på plattformen Världsklass 2015. Ni kommer att bjudas in till många olika aktiviteter och nätverk. Och på det här sättet kan vi gemensamt möta Örnsköldsviks utmaningar inför framtiden.